Under pågående covid-19-pandemi har många blivit tvungna att arbeta hemifrån och därför satt sig in i nya vanor i hemmet. Dessa nya vanor har skapat nya behov för att optimera arbetet och för att skilja på jobbrelaterade och privata kontexter. Det privata hemmet som man delar gemensamt med sin sambo eller partner har därför agerat arbetsplats där olika rum som egentligen fyller annan funktion har blivit kontorsplatser. Detta leder oss in till kandidatuppsatsen och designforskningen vid namn Älskling, i vilket rum sitter du och arbetar idag? Det är en användarcentrerad designstudie som undersöker behoven av avskildhet i det privata hemmet hos personer som lever i samboskap och minst två personer och som arbetar eller studerar hemifrån under covid-19-pandemin. Behoven sätts i kontext av en skiljevägg som har i uppgift att skapa tillfälliga och flexibla avskiljningsmöjligheter. Steg 1 i designprocessen var att genomföra kontextanalytiska metoder i form av en enkät, intervju, probes och en kravspecifikation för att finna och kartlägga behov av en skiljevägg. Genom att genomföra en enkät så kunde man kartlägga hur användarens boendesituation ser ut samt se vart de sitter och arbetar. Övriga metoder gav ett resultat av vilka störningsmoment som var mest förekommande. Av dessa var vardagliga sysslor, begränsad rörlighet i hemmet, scheman som krockar, svårt att skilja på jobb och fritid samt ljud. Utifrån dessa gjordes en kravspecifikation där en produkt ska uppnå följande krav. En produkt med viss ljudisolation, som är anpassningsbar och flexibel, som ger viss isolation samt att den ska vara ogenomskinlig. Steg 2 i designstudien var själva designprocessen. Det första steget var att genomföra en workshop där användarna själva fick visa i form av prototyper och gestaltningar vad avskildhet är för dem. Med kravspecifikationen i åtanke och de gestaltningar användarna hade gjort av avskildhet påbörjades en brainstorming-session. I form av tankekartor ställdes frågan: när uppstår störningsmomenten? Vad är avskildhet? Hur viktigt är ljudisolation? Och vid vilket tillfällen behöver du avskildhet? Dessa frågor besvarades med snabbt framtagna produktidéer. Där ett är en omslutande skiljevägg satt likt en kub runt dig och din arbetsplats. 2. En gardin med spår i taket över skrivbordsplatsen. 3. En omslutande produkt likt en båge som du kan dra ner över dig och arbetsplatsen. Samt 4. Flyttbara och justerbara väggar likt en tältkonstruktion. Idéförslagen togs sedan vidare till användare som hade deltagit i tidigare metoder. Där fick de komma med synpunkter och egna idéförslag. Resultatet blev en produktidé som består av 3 vikväggar som är modulära och går att vika ner i olika moduler. Detta för att skapa en bred variation av avskildhet beroende på situation. För att visualisera och testa prototypen i fysisk format gjordes ett flertal prototyper för att känna in och se vilka funktioner som är önskvärda och vilka som fungerar i praktiken. Detta gjordes med hjälp av pappersmodeller där olika vikningskonstruktioner testades i varierande storlek och skala. Den slutgiltiga prototypen är 204 cm bred och 72 cm hög fördelat på 3 vikväggar. Detta baseras på att en person över 1,85 cm lång inte ska kunna se över prototypen samt att det ger en god arbetsplatsyta med förvaring av en dator. Användarna uppskattade produktens storlek och att den verkade vara enkel att vika ihop. Något som också diskuterades var att produkten i sig inte bidrar till ljudisolation, men fungerar istället som ett komplement där hörlurar kan vara en nödvändighet. Den slutgiltiga produkten är ett koncept som skapar en tillfällig och avgränsad avskildhet till användaren. För att möta ett varierat behov och förflyttning i hemmet är produkten modulär och vikningsbar för att vara anpassad för olika situationer. Produkten är gjord för att stå på ett bord där de allra flesta arbetar ifrån. Och då de yttersta väggarna går att vinkla är produkten anpassad för olika storlekar av arbetsplatsytor. Konceptet ska vara en del av diskussionen kring den problematik som uppstår vid distansarbete. Och hur produkten i sig kan vara en del av förändringen till mer arbetsvänliga hemmakontor och arbetsplatser under rådande pandemi.